Hej och välkomna till Paleopodden. Idag är det en gästpodd med Johannes Kullberg. Vem är du? Berätta, nyfiken. Jag är en 41-årig pappa, entreprenör, som brinner för hälsa, välmående och miljö och djur kan man säga. Miljö och djur? Ja. Ja, vad härligt. Så det är en helhet där. Vi sitter på paradiset. Eller i paradiset. Ja. För oss som är paleofantaster så är ju verkligen det här som kommer till paradiset. Och man kan gå runt och handla riskfritt. Så att säga. Men varför öppnar du det här? Och berätta lite grann för de som inte vet. Vad är det här för butik? Paradiset är en fullsortimentsbutik med ekologiska, småskaliga och naturliga matvaror. Vi har ungefär 7,500 artiklar. Och vi har en food court där man kan äta. Vi har en hälso- och skönhetsavdelning där man kan köpa sina kosttillskott. Och vi har ett bageri från Salt och Kvarn med ekologiskt bröd. Och sen då som sagt fullt med rena naturliga produkter. Och det är egentligen tanken med paradiset, att man ska veta att det kommer bara in bra saker. Och det ska vara en härlig upplevelse att handla. Så det är mycket krut också lagt på att det ska vara vackert och tilltalande. Men det är 7500 produkter. Hur i herrans namn kan man hålla koll på att allt det där går igenom liksom nålens öga? Jag har en oerhört duktig kollega och högra hand som heter Henrik Strinning, som är en datamaskin nästan när det gäller den här typen av arbete. Vadå, att han söker upp och analyserar? Först så lär han sig allting om tillsatser. Och sen så går den igenom varenda produkt och vi har ratat enorma mängder produkter som inte kommer in här. För okay. Man strösslar med tillsatser idag i Sverige och i världen. Och det är det vi kallar för E-nummer. Ja. Hur ställer ni er där då? Är det liksom, en del E-nummer är ju, det finns ju grad i helvetet så att säga. Ja. En del är ju helt okej. Okay. Ja. Och andra är ju riktiga hemskingar som vi har fått med oss via EU lite grann. Ja. Hur ser du det? Vi har enkelt gjort så här. Vi har goda vänner på Äkta Vara som vi samarbetar med. Och vi tog fram ett förslag på en svart lista där vi har då E-nummer som vi absolut inte tillåter. Vi har en grå lista där det beror på ursprunget. Om det är naturliga E-nummer, för det beror, man kan välja som tillverkare att det antingen är naturligt framställt eller konstgjort. Mm. Och då väljer vi när vi vet hur det är producerat. Ah, okay. Och sen har vi vita som är helt naturliga. Ah. Och totalt sett av 330-någonting E-nummer så har vi totalt förbjudit 250 typ någonting sånt. Wow. Och sen har vi ett 40-tal på gråa listan. Men hur funkar det då med de som ska sälja produkter här? Måste de anpassa sig för att komma in då? Ja. Så att ni egentligen förändrar marknaden lite grann här. Yes, om man tar ett bra exempel. Nutrinic finns det ett litet företag som heter. Absolut, som växer till. Och är jätteduktiga. Ja. Och då hade de en ny variant på kexchoklad. Men då hade de med vanillin som är då en smakförstärkare eller smakande. Som då gjorde konstgjort. Ja. Och då sa vi, det kan vi tyvärr inte ta in. Okay. Men då tog han och ändrade receptet faktiskt. Och gjorde det med äkta vanilj. Ja. Och då tar vi in den. Och det är ett litet svenskt företag, ja, som kämpar med samma saker egentligen. Ja. Ja. Tittar man på, tar man Orkla eller några av de större leverantörerna. Nej, där kommer inte vi kunna påverka ännu. Men naturligtvis att vi är så pass tydliga med att vi tar inte in annat än. Om vi tar tonfisken, MSC-märkt tonfisk till exempel, eller kommit in något annat. Så är det klart att ju fler det blir och ju starkare man blir, desto större makt får man. Men var kommer det här drivet ifrån då? Jag är, som entreprenör så är jag ganska enkel. Jag har ett väldigt stort hjärta och drivkraft. Jag går på 100% när jag gör saker. Men effekten av när jag möter på problem eller någonting, så kan jag också bli väldigt förbaskad. Jag har mycket känslor. Och det här kom, när jag hade liksom handlat till min familj under flera år här nu då på ICA Maxi och de här ställena. Ja, ja. Så jag stod inte ut. Nej, men det är hopplöst. Ja. Det är, och så får man springa runt på olika hälsokoster och man får beställa på nätet. Och sånt. Jag tänkte, men allvarligt talat, alla som har varit på en Whole Foods i USA eller England eller liknande. Det är ju paradiset. Ja. Varför ska det inte komma i Sverige? Och jag hade svaret på det själv eftersom det finns i princip inga dagligvaruentreprenörer i Sverige. Uh-huh. Och eftersom jag själv har byggt upp Lidl i Norge tidigare från 0 till 25 butiker innan jag hoppade av. Det hade inte riktigt samma värderingar i Lidl och jag.
Men där får man en god erfarenhet. Och sen Henrik Strinning som är en av de vassaste dagligvarupersonerna i Sverige. Har varit försäljningsdirektör på Coop, han har varit Sverigechef på Picard. Och sen har jag en styrelseordförande som heter Knut Faremo som är den bästa retailern i Europa. Och genom att man samlar då den här typen av kompetens i bolaget, då går det att ta fram ett koncept som blir hållbart och kan växa, bli stort. För det måste man bli om man Var ska. det nödvändigt att ni hade den kompetensen att ha jobbat i Ja, matbranschen absolut. tidigare? Jag har stött på kanske 15-20 personer som har kontaktat mig både innan och efter öppningen, där de har sagt att jag har samma idé och skulle vilja förverkliga. Kan vi göra det tillsammans eller något sånt? Alternativt så har de kom till affärsplanen, men sen kom de aldrig vidare. Det Genomförandet, behövs mycket, mycket pengar och sen behövs det veta vad man ska göra i rätt ordning. Och går man fel så är man konkurs och det blir blodiga konkurser för det är mycket pengar. ja. Och där kan man ta U-Sports till exempel som var ett sånt här bolag som försökte slå sig in på sportutrustningsmarknaden. Supersmarta personer, klockrent business case, mycket kapital men ingen erfarenhet Nej. och kraschade totalt efter något år eller två. Men det är inte bara så, för oss konsumenter så poppar ju bara den här butiken upp liksom Ja. som en liten grön oas. Men det ligger ju lång tid bakom. Absolut. När jag har från det att innan vi öppnade, 2 år innan så började jag fråga och samla in pengar. Och efter 1 år så lyckades jag övertyga Henrik om att komma med. Precis innan dess så lyckades jag signa den här lokalen då som vi sitter i idag, 1600 kvadratmeter på Södermalm vid Mariatorget. Och sen har vi jobbat enormt effektivt, för jag kan säga att från oktober till juni, att bygga upp det vi har gjort, då jobbar man ganska hårt kan jag säga. Men hur många leverantörer har ni då? Vi har ungefär 200 leverantörer Okej. och jämför man då med en klassisk ICA eller Coop-butik där du går och skjuter med din lilla beställningspenna så är det här ett enormt jobb att hålla ordning på alla olika beställningsrutiner och sånt här då. Men där jobbar vi nu på att effektivisera sådana saker. Men vi måste ha leverantörer som inte finns hos ICA eller Coop. Vi jobbar mycket med småskaliga producenter som vi tycker har en Ja. bra profil. Att de värnar om sina djur, de värnar om kvaliteten i maten och att de framför allt inte jobbar med tillsatser och sånt här. Behöver inte vara ekologiskt från vårt perspektiv, men det måste vara rent och bra. Ja, men det är lite som, eller ja, om man tittar på paleo och drivkrafterna inom den rörelsen så är det ju först och främst att det ska vara fritt från tillsats och gift. Sen är det ju också, liksom, vi plockar ju bort som inflammationsdrivande saker som gluten och socker. Men det skiljer sig mycket från om man jämför med till exempel LCHF-rörelsen som tittar mest på liksom, kolhydrater. Det är näring i centrum. Och du gillar det. Ja, absolut. Jag är en både hälso eller jag är en träningsfreak. Jag älskar effektiv träning, så jag har kört mycket CrossFit och tränar fortfarande det. Och i CrossFit-världen så är paleo liksom biven när det The gäller shit. kosten. Ja, Ja, det är the precis. shit, helt klart. Så jag har levt så ganska länge och när vi tittar på bageriet här med Salt och Kvarn till exempel som vi har, så har jag tvingat dem att ta fram naturligt glutenfria bröd som är fantastiskt bra. De är gjorda på bovetemjöl och rismjöl till exempel. Men hur gör man det då? Tvingar någon? Är det så här, vill ni synas i vårt sammanhang så måste ni, Nej, eller? Salt och Kvarn och Paradiset fann tycke för varandra tidigt. Ja, såklart. Det är en naturlig kombination Ja, men sen så sa vi också att det är viktigt att för att det här ska bli något unikt så går det inte att ha alla vanliga brödsorter som du har på en Coop eller någonting sånt. där. Utan vi måste ha de här bröden som vår målgrupp kan hitta någon annanstans och som är möjliga för oss som inte vill ha gluten att äta. Även om vi inte har celiaki eller någonting sånt, så i min familj äter vi inte gluten. Nej, men det är ju nya forskningsrön som Ja. visar att det är inte bara gluten i sädesspannmålen utan det är andra saker som man kan reagera på. Ja. Och vem vill ha liksom sjukdomar om 10 år Helst när man inte. inte behöver ha det? Nej. Nej. Men du berättar lite grann om, jag har förstått att det finns liksom expansionsplaner, att det finns någon form av
ska liksom skala upp det också. Ja. För alla som sitter där ute och bara, jävlar, det ligger på Söder. Ja, nej, Söder kom ju av en anledning. Högst, dubbelt så många människor som bor här än på de andra delarna av Stockholm. Ja. Högst ekomedvetenhet. Men, och sen att vi hittade rätt lokal här. Det är jätteviktigt. Men vi tittar på att växa med 3 butiker per år. Och de första 3 tillkommande, det vill säga butiker 2-4, kommer med stor sannolikhet att vara i Stockholmsområdet. Mm. Vi räknar med att skriva på butik 2 här nu inom en vecka. Ja, vad spännande. Ja. Kan du avslöja vilken stadsdel? Jag kan säga att det är något utanför Stockholm. Men jag säger inte så mycket mer än så. Nacka. Jag säger inte så mycket mer än så. Okay. Men det är bra lägen. Ja. Och vi har fått ett väldigt gensvar från fastighetsägare och naturligtvis från våra gäster också. Det är många som vill ha oss på de bra handlingsplatserna. Mm. Och vi vill växa. Och därefter så blir det Malmö, Göteborg, Uppsala. Vi tittar på storstäder och universitetsstäder framförallt. Ja, det tror jag är väldigt smart. Där är de flesta paleoanhängarna också. Ja. Jättemånga i Uppsala till exempel. Ja, men det är kopplat till utbildningsnivå. Ja. Så att ju högre utbildningsnivå per capita, desto större intresse för att äta rent och äta naturligt. Mm. Ja, men det hänger ju ihop. Ja. Så det är liksom planerna framöver. Ja. Hur ser det ut om det måste vara många som får jobb genom de här butikerna? Man tänker så också. Absolut. Nej, det är jätteroligt. Vi har ju, i den här butiken har vi 55 anställda. Många är direkt från skolan eller pluggar fortfarande. Mm. Vi har från 16 till 63. Wow. Faktiskt. Och det är fantastiska personer. Vi kommer nu också från nu att börja jobba med Hässelby Akademin som Aha. är en satsning från Stockholms stad för att hjälpa de mer belastade förorterna där du har duktiga, ambitiösa ungdomar som vill in i arbetslivet och vill kunna få liksom, bra studieresultat. Och då har vi beslutat att vi kommer att sponsra dels ekonomiskt men också med arbetstillfällen här. Ja, men det som du sa inledningsvis, det är hjärtat. Ja, hjärtat kommer absolut, in. Hjälpa absolut. Dem som vill. Ja. Ja. Det behövs. Den här branschen är ganska så... Det är lite för mycket pengar som styr tycker jag. Ja. Så att det här är ett bra, en bra bransch att börja och vända på kuttingen. Men du, alltså, då tänker man att den här branschen den är ju jättestor och det är de här jättarna som styr. Det är ju Coop och Ica som är störst men även Lidl tar ju andelar och Hemköp och så. Hur jobbar man mot dem? Eller? Vi försöker väl och framförallt trycka på vår styrka är att visa på det vi inte tar in. Vi kommer aldrig att sälja cigaretter. Vi kommer aldrig sälja Coca-Cola, Red Bull och den typen av produkter. Svartlistan. Ja, det är svartlistan också rent produktmässigt. För att jag tycker det är, man ska inte sälja sånt som man inte kan stå för. Jag vill inte att mina barn ska dricka det. Jag vill inte att man liksom... Då får man, om man nu prompt ska ha en Coca-Cola, då får man gå någon annanstans helt enkelt. Mm. Sen är inte vi några hälsofascister, utan vi säljer vår typ av läsk som då är vatten, kolsyra, rörsocker eller råsocker och frukt. Och det är visst, inte de där tusen miljonerna tillsatserna som nej, man inte vet. Nej, det är det inte. Det är inte. Utan du vet väldigt tydligt vad det är för någonting. Och vi har rotfruktschips, vi har alla möjliga typer av choklader, vi har godis som är, men då är det naturliga produkter. Ja. Färgämnena är gjorda av citron och kanel till exempel och så vidare. Men det är något man reagerar på också som van handlare av sådana här produkter, att ni pressar ju priserna rätt bra också. Ja, för mig... Och oss så är det väldigt viktigt att alla ska ha råd att handla. Så vi pratar om någonting som vi kallar för rätt pris. Och rätt pris innebär att bonden eller producenten ska kunna få tillräckligt för att kunna sköta så att djuren mår bra. Eller att tillverkningsprocessen blir bra, att man har rätt råvaror. Det handlar om att gästen ska få betala rätt pris. Och det handlar om att vi ska kunna tjäna pengar. För om inte vi kan tjäna pengar... så kommer vi gå omkull och då blir det inget bra. Men det ska vara rimlighet på det. Så vi har en fast procentsats som vi arbetar med. Okay. Så vi slår inte på mer när vi ser att vi skulle kunna fläska på. Och det ser vi att väldigt många gäster reagerar över hur mycket billigare det var än vad de trodde. Mm. Och de köper därför också mer och mer. Så vi har väldigt högt snittköp. Precis. Ja, om man kommer hit så handlar man mycket då. Men hur ser det ut med har det varit en
infasningsperiod och folk hittar hit, eller hur är det? Ja, det är det ju alltid. Men det har gått mycket bättre än vad jag hade vågat hoppas på. Mm. Vi har fått, det är tack vare att sociala medier och sånt där. Ja, jag måste vara försiktig, ja. Eftersom det värsta som kan hända är att jag underlevererar på mina löften till investerarna. Ja. Då får jag väldigt svårt med en expansion. Kan jag istället leverera det jag har lovat och lite till, då är det väldigt mycket lättare sen att säga, men nu gör vi butik 2, 3, 4. Ja, precis. Så det är våran strategi. Jag och Henrik tänker väldigt lika där. Och Henrik är ju enormt duktig på just det här med att sätta rätt pris och rätt sortiment också. Va? Så det är ett väldigt bra team. Vad tycker du, vad är du mest stolt över den här produkten här? Det här är paradiset. Har du någon sån favorit? Jag har flera olika, men som jag brukar säga, det första jag gjorde när jag bestämde mig för att satsa, det var att köpte jag mina nötsmörsmaskiner. Ah, just det. De är jättehärliga. Ja, de är underbara. Man gör sitt eget nötsmör. Ja. Man ser, i med nöt ut kommer smör. Ja, det är exakt. Ingenting annat. Det är inga tillsatser, det är bara en kvarn som pressar eller mal ner det här och kommer ut nötsmör. Så vi har, mandelsmöret är för mig det bästa. Oh. Men sen också våra juicer som vi då gör av grönsaker som börjar gå mot datum. Ah. Istället för att kasta. Vi kastar ingenting här i princip. Det är också en filosofi ni har. Att, att man ska ta tillvara på allting. Ja. Och det är därför lite grann som ni skapade restaurangerna, eller? Ja, restaurangerna och framförallt vårt beredningskök för delikatessdisken som vi liksom alla matvarubutiker har. Men i vår delidisk så har vi en väldigt stor andel egengjorda sallader, laxbiffar och sånt. Allting kommer från produkter som kanske går mot datum. Det är en väldigt smart affärsidé. Har du snott den av någon? Det har jag säkert. Jag brukar sno affärsidéer. Ja, jag samlar det som är bra. Absolut. Ja. Så det har jag säkert. Jag kan inte bara minnas från vem. Ja, men det spelar ingen, nej. Det spelar ingen roll. Du är väldigt upptagen. Ja, mycket på gång. Det blir så tyvärr. Mm. Och dessutom som småbarnsförälder så jag har också då, efter att tidigare har, när jag inte drev egna företag så hade jag perioder där man jobbar lite för mycket och mår lite dåligt. Mm. För det är ganska klassiskt då när man inte kan styra sin vardag, man har en styrelse som ger en riktlinjerna. Men sen jag blev entreprenör så har jag mått väldigt bra, men jag har lärt mig att jag tummar inte på vissa saker. Så jag har min träning och den sköter jag. Jag har ett eget gym hemma, men sen så jobbar jag också med personliga tränare och tränar själv. Då. Mm. Så, och de tiderna tar jag aldrig bort. Och sen har jag mina barn. Mm. Och sen har jag det här företaget och så faktiskt ett annat företag som jag är styrelseordförande i. Då, mitt gamla företag, Proactive Health Partner som det heter. Så det blir ganska mycket, det är inte så mycket tid att titta på TV om vi säger så. Det är de där tre delarna som man måste få in. Det är liksom sömn, det är återhämtning och träning. Ja. Annars funkar ju inte biokemiska balansen i kroppen. Och sen är det såklart, jag menar det är en fantastisk känsla att få jobba med sin dröm. Mm. Att få gäster som kan kliva in i den fantasin jag hade för 2 år sedan och få den här responsen, att det första de gör är att de plockar fram kameran och börjar fota, för det är så vackert. Och det är ja, så det gjorde jag också, det första. Ja, det men ni har ju en sån här saluhallskänsla. Ja. Högt i tak och kakel på golvet och så. Ska det vara samma känsla i de andra butikerna också, eller beror det på? Det beror på. Vi kommer att anpassa oss efter butikens förutsättningar och också vilket område vi är i. Ja. Så en butik på Södermalm kommer nog inte se likadan ut som på Östermalm eller i Odenplan till exempel. Grunderna kommer att vara de samma naturligtvis. Du kommer förstå att du har kommit in i paradiset och inte gått in på Coop eller Ica. Ja, det kan man vara rätt trygg med. Ja. Men däremot så är det inte McDonald's det här där allting ser exakt likadant ut. Utan vi värnar mycket om kreativiteten, att här fanns det ett fantastiskt fint golv från prisexpertiden. Det har legat kvar. Varför kasta bort något som... Nej. Utan då hittade vi istället en ton i den gråa färgen vi hade på väggarna som har lite rött i sig som plockade upp det från golvet och då blev det fint. Och det är Stefan Lidström som är min närmsta man på känslan och varumärkesupplevelsen. Han är en fantastisk kreatör där. På tal om varumärket så... Du kallar ju det för paradiset Sveriges godaste matmarknad. Ja. Varför inte Sveriges bästa ekologiska matmarknad? Hej, vi försöker att vara lite försiktiga med det här med ekologiska på grund av att vi tycker det är viktigt att ha så hög andel ekologiskt som möjligt. Men det är inte det viktigaste. Utan för oss så innebär godaste
många saker. Dels att det smakar gott naturligtvis, men också att det är gott producerat. Ja, det är i rena produkter. Så det är liksom gott. Det ska smaka gott, trippelgott som man brukar säga. Det ska vara gott i alla aspekter. Gott för miljön, gott för hälsan, gott för gommen. Ja, härligt. Jag såg att ni har etiskt kött. Ja. Vad är det? Etiskt kött, det är ett samarbete som vi har med Hälsingestintan som är, om de är först i Sverige eller först i Europa eller världen, det vet jag inte, men det är ett fint Järvsö-företag som har tagit fasta på det här med hur man slaktar kött. Ah, okay. Där man idag, många djur får åka, är det inte ekologiskt så får de åka, ett dygn eller väldigt långa sträckor till slakteriet, och det är en hemsk process för djuret. Det sätter sig i smaken också naturligtvis. Ja, de stressar ju. Ja. Sen har ju Krav väldigt tuffa regler som är bra. Väldigt, väldigt bra att de finns. Men Hälsingestintan har tagit det här ett steg till. Utan då har de skapat ett mobilt slakteri som kommer ut till gården. Okay. Så man leder kon åt sidan och den får en väldigt värdig process där då. Men det är lite banbrytande också, det här med etiskt kött. Ja, så men det kan inte vi ta äran åt oss för då. Men alla sådana här projekt från passionerade entreprenörer ute i Sverige tycker vi är värt att stötta. Vi har ett annat koncept som heter Rekokyckling med Sebastian och gänget som har gjort något fantastiskt fint där de bygger nya hönsstallar. De har tagit in en ny kycklingras som får leva 3 gånger så länge som traditionella, konventionella kycklingar, och de har en enorm rörelsefrihet och få gå ut och sånt här, och om man jämför då med de här kycklingarna som vi inte ens tar in i butiken då, som du hittar på Coop eller Ica. Men ni har Hagby kyckling heter det, va? Hagby har vi har vikingfågel och sen har vi då rekokyckling. Men vikingfågel är de som tar hand om hönskött också? Eller? Det vet jag inte om de gör. Det kanske är ett annat företag. Det finns ett annat företag som vi har där vi gör buljong och som gör buljonger och såna här saker. Det är inte vikingfågel tror jag, men de jobbar vi också med. Ja. Namnet, jag är dålig på namnet. På tal om buljonger då, benbuljong. Ja. Finns det? Vi säljer inte som produkt idag. Hittar vi en bra leverantör som jag kan koka det. Ja, absolut. Vi gör ju också ofta sånt. Lotti i köket är en sån här kreatör som kan göra det mesta. Så, men det är inte något vi kan ha standard i sortimentet. Men olika buljonger börjar komma. Det börjar komma bättre och bättre. Fler producenter som gör bra buljonger. Ja, för det är ofta väldigt mycket tillsatser i såna här kuber. Ja. Men du Johannes, nu måste du springa iväg, du vet jag. Tack så hemskt mycket för att jag fick prata med dig. Tack så jättemycket. Och vi kommer ju ha ett litet samarbete också med Paleokvällar på Paradiset. Absolut. Så att, vad härligt. Tack. Jättebra. Tack så mycket. Tack själv. Hej då. Hej. Tack för att ni lyssnade. Jag kan också tipsa er att gå in på vår lilla shop, svenskapaleoshoppen.se, där vi lägger upp nya produkter som vi tycker är spännande. Vi handplockar från hela världen. Hittills är det inte så mycket i sortimentet, men har du tips på saker som du vill vi ska plocka in, så hör gärna av dig. Skriv till cecilia.nilsson@swedishpaleo.se. Det var allt för den här gången. Hej då!